One, two, three, four, five, six, seven, eight. Fan, håller jag på med. Let's tag ya! Woo! P5 is back! Roll that fucking intro. Yo, what's up everybody? P5 är tillbaka på Pokémon-mästarna och idag, mina damer och herrar, så ska vi ta en titt på Evolutions Mega Blastoise Elite Trainer. Boxen. Alltså Elite Trainer boxar är ju alltid roliga att öppna upp, så är det. Och det här är ju inget undantag, va? Det här är ju väldigt exciting. Nej, men sjukt hype på det här. Evolutions är ju mitt favoritset från X och Y helt och hållet, så att det här är amazing. Och Evolutions är fortfarande det här setet som jag vill ha komplett, och jag försöker att dra alla korten själv, så det är därför det tar lite tid. Så att jag tänker att vi hugger in på den här lådan, och förhoppningsvis så får vi några nya kort som vi behöver, eller gamla kort som man inte behöver. Vi kan börja med att ta av plasten, så kan vi kolla in alla detaljer sen på lådan. Så ja, here we go. Då börjar vi med framsidan här. Har vi då Mega Blastoise och sådana här sjukt snygga blåa färgen. Lite så silver edition där. Vi vänder på det lite här. Sen har vi då på sidan, ser vi då Pokémon-loggan. Vi har Evolutions X och Y. Och så, ja, vad fan är det? Nej, helvete, den är... Micken är inte inkopplad, kuk. Men herregud, vilken jävla idiot jag är. Nu är det bättre ljud. Fuck, förlåt alltså. Helvete. Jaja, skitsamma. Här har vi då som sagt sidan. Och sen har vi det baksida här. Det ser ut så där, looking good. Sen där har vi då allt vi får med. Där har vi text. Så där ser det ut. Ja, det är liksom, det är en standard Elite Trainer Box. Det är liksom inte sådär superduper speciellt. Alla vet väl ungefär hur en Elite Trainer Box ser ut vid det här laget. Så att vi hugger in nu, puttar vi lite där. Zup. Och här möts vi då av det klassiska, det här alla artworksen liksom. Det är sjukt snyggt att de gör så. Verkligen riktigt, riktigt coolt. Sen får vi även med en sån här box, tänkte jag. Sen får vi även med en sån här bok då. Och då visar de ju upp hela setet, lite information. Liksom, which card do you want, liksom, typ. Lite cigarettes och såna grejer. Evolutions har ju dock absolut, de absolut tråkigaste cigarettkorten någonsin faktiskt. De är liksom inte glittra, inte hallo, ingenting, inte guld. Man känner ju lite att det kunde ju varit någonting, men nej, det var det inte. Och sen var de väldigt vanliga också, så det blev ju inte sådär jättehype på dem. Och sen får vi då våra energikort här. Och då har vi några olika, en av varje givetvis. Förutom Dragon Type och Colorless. Colorless tror jag inte heller med. Nej, det är de inte, nej precis. Men annars får man alla så att säga standard energikorten, så det är bra. Här får vi då våra damage counters, eller tärningarna liksom. Väldigt fin blå färg på dem. Och så har vi då våra fina plastfickor som är så fucking awesome. Riktigt snyggt med Blastoise. Och sen så har vi då den här spegelvändiga, ja det är så snyggt, spegeleffekten typ. Den är riktigt, riktigt snygga plastfickor. Jag använder de här plastfickorna, de här från Elite Trainer Boxen, till alla mina EX och alla mina Secret Rares. Lite speciella kort. Och sen här har vi då de här som då man sätter i boxen till exempel. Kan vi ha lite EXar, så sätter vi det där. Ja, ni fattar, det är de. Väldigt fina så här. Snyggt. Looking good. Sen har vi då kodkortet för Elite Trainer Boxen. Den kan ni få. Varsågoda. Otroligt nice. Otroligt snällt av mig själv att ge iväg. Nej, men det är ändå nice, för då får man liksom Elite Trainer Boxen i spelet. Så det är kul. Just det. Poison burned coinen. Glömde jag. Och ja, inget speciellt där. Och här har vi då givetvis the attraction of the package. Nej, men här har vi då våra booster packs. Här är 8 stycken fantastiska booster packs. Och vi har då alla artworksen, så det är nice. Så att vi lägger dem i... Vi avslutar med båda Raichusarna, för att Raichu är bäst. Så kör vi... Ja, nej, vi kör det. Det blir jättebra. Så tar vi och sätter det igång, va? Första booster packet. Let's hug in and see what we can get idag. Kodkort, varsågod. Bom, bom, bom. Då börjar vi här med en Magikarp. Vi har Drowsy, Leg the Buzz. Där, ja. Jag tänkte säga kraft. Ja, där fick vi Double Colorless. Det är bra. Vi fick Brock's Gritty Reverse. Sen har vi... Nice! Ninetales! Jag tror det, alltså varenda gång det är typ så liksom L-typ, man bara kan vara Charizard, och sen så bara och sen, ja du vet. Men fan vad nice bra början där. Ninetales Hollow. Alltså den är så snygg, kolla. Look at that card. Det är så snyggt, den här alltså lilan i bakgrunden, alltså det är classic card liksom. Passar det ju väldigt bra med en lila plastficka här, känner jag. Boom! Snyggt! Har vi nästa booster på Mega Charizard. Det hade varit nice att dra typ... Kort. Nej, men det hade varit nice att dra en Raichu Hollow hade jag velat dra. En Charizard Hollow hade varit nice. En Mewtwo EX behöver jag. Den här basic, inte full art version utan basic. Så det är några sådana vanliga kort jag behöver. Magmar tror jag också jag behöver faktiskt. Så det hade ju inte varit fel att dra en Magmar. Och sen är det full heal. Jag tror jag behöver... What the fuck? Bra kvalitet, Nintendo. Bra kvalitet. Jag är redan skadad på kortet. Det är ju... Det är sånt
vi uppskattar extra mycket liksom. Vi har då en Dewgong i reverse och sen har vi ingen mindre... Farfetch, far åt helvete typ. Mega Blastoise! Kom igen nu då. Kort. Varsågoda. Förresten, glöm inte att ge tumme upp på den senaste TCG online-videon. För vi måste nå 100 likes för om jag ska göra en sån här hur man gör ett TCG online-konto. Lite basics hur det fungerar och sådär. Oh, Revive Reverse. Sen har vi ingen mindre än... Åh, jag trodde nästan var right, men det var en Zapdos. Men inte helt fel ändå. Zapdos Hollow. Också ett väldigt, väldigt snyggt, snyggt kort. De är ju så nice evolutions. Alltså, det, man blir ju liksom... Man blir aldrig besviken på det här sättet, känner jag i alla fall. Men det är väl mycket det här att man kommer tillbaka till childhooden liksom. Nej men som sagt, tummar upp den videon. Vi är snart uppe i 300 likes. Jag tycker faktiskt det är lite konstigt med tanke på hur många prenumeranter vi har. Med tanke på hur många det som tittar också på videosarna. Så är det ändå lite konstigt att det tar så lång tid för vissa videoklipp att liksom gå upp i tummar upp liksom. Det är inte så att det tar så där jättelång tid heller att tumma upp en video eller att det är jobbigt eller svårt. Så att jag hoppas att vi kan börja bli lite bättre med det för att ett tag var vi sjukt grymma på det. Så att du som tittar på den här videon just nu, tryck jättegärna på tumme upp för det uppskattas som fan också. Nej men det uppskattas väldigt mycket och liksom det visar verkligen att ni tycker om videoklippen och det hjälper kanalen väldigt väldigt mycket. Så att ja, tumma upp helt enkelt. För då blir det liksom att allt jobb som man lägger ner på liksom och klippa videosarna och spela in dem hit och dit, det blir liksom så här skön känsla. Man bara, åh, nice, gjort ett bra jobb typ. Det uppskattas, kan ni veta i alla fall. Okej, Ponita där, Drowsy. Vi har Lectabuzz, vi har Vulpix, vi har Sandshrew. Varför kan jag inte få en Magmar? Ska det vara så jävla... Åh, vad snygg! Snygg Mewtwo reverse. Sen har vi ingen mindre än en Mewtwo igen. Ja, ja, okej. Men reverse var ju ganska nice. Den kan vi lägga lite åt sidan ändå, tycker jag. Det är den närmsta vi kommer att ha om YouTube nu för tiden. Här kör vi nästa booster pack här då. Kom igen, nu har vi 3 paket kvar. Vi måste ju ha... Alltså vi måste ha en EX eller någonting. Kom igen, vad fan, det här var ju än så länge. Alltså, nej. Har vi den där? Inte sådär superduper-låda i nu. Kom igen nu, step up the game. En Charizard Hollow, då hade jag varit jävligt glad. Eller en Raichu. Men en EX, kom igen i alla fall. Eller en Magmar, för jag behöver en Magmar. Magnemite, energy, oh, Magmar, fuck! Jag behöver inte ha den i reverse, för det har jag innan. Utan jag behöver ha den i vanlig, men jag skitsamma, sen har... Yes, Starmy! Woo! Yes! Jävla skit. All right, Raichu, kom igen nu. Don't disappoint me, my boy. Let's do this! Bästa booster packen, kom igen. Här har ni en kod, varsågoda! Här ska jag gå nu, alltså. Oj, oj, oj. Kom igen. Hur många tror just nu att det kommer ligga något bra här? Upp med en hand. Bra, nu kör vi. Weedle. Machoke. Tangela. Vulpix. Oh, what nice. Poliwag. Full heal. Porygon. Drowsy. Och... Du tog inte upp handen, eller hur? Det var därför det inte var något bra. Prova nu att ta upp din hand. Gör det. Nej men allvarligt. Ta upp din hand och håll den där nu hela tiden. Så, håll... Nej men håll den. Håll upp den så. Och så släpp nu inte. Och så ska vi se om det funkar nu. Hår, kom igen nu. Kom igen nu. Hjälp mig nu med detta här. Hjälp mig nu med detta här. För att du hjälper mig ska du få en kod där. Varsågod. Nu ska vi se. Upp med handen fortfarande bra. Håll upp den nu för tusan här. Nu gäller det. Sista paketet. Okej. Nu kör vi. Charmander. Caterpie. Rattata. Magnemite. Voltorb. Poliwhirl. Maintenances. Tantor. Hunter. Och sen. Ja, men ändå inte. Men ändå ja. Det hjälpte ju lite att du höll uppe handen där. Det var ju ändå en Hollow, men det var ju ingen Raichu, det var ingen Charizard. Det var... Fuck. Jag behöver Poliwhirl, eller Poliwrath i Hollow hade ju varit jävligt nice också. Men nej, det var... Nej. Fan. Jaha, mina damer och herrar, det bästa vi fick i dagens box var det här. Jag är inte nöjd med boxen, det kan jag säga. För att de här boxarna kostar ändå ungefär upp mot en 500 spänn liksom. Så att jag är inte speciellt nöjd med den här boxen alls. För att liksom Hollows... Alltså inte en enda EX, men what the fuck. Och sen så fick vi inte de liksom roliga Hollowsarna kanske. Alltså vissa är fina så, men du fattar vad jag menar. Ja, det är ingen Charizard, ingen Raichu. Det är ju sådana man vill ha liksom. Men mina damer och herrar, jag hoppas att ni tyckte om videon ändå. Och gjorde ni det, som sagt, jättegärna tumma upp, skriv en god kommentar, prenumerera på kanalen om du är ny. Och glöm inte att dela videon också. Dela kanalen, visa allihopa. This is the Pokémon-mästarna, Team PM, here we go. Yeah! Jag hoppas att ni har en bra dag. Och har ni inte det, så hoppas jag att ni fick en bra dag. Och bäst är ni. Ha det nu riktigt bra, så som alltid i nästa video. Det här var allting för Pokémon-mästarna den här gången. P5 is out of here, P5 is out of here, P5 is out of here. P5 is out. Peace! Han var lite tråkig, den här korten då, alltså.